Jo. Velkommen til Magnusburg. Det går fint været. Skal treffe en monsieur Pogler. Skal bjuda på kjekk. Så går jeg når man ikke har noen penger, vet du. Får man se jo at de har stelt opp. Ja. Det er litt brand her. Vi får se senere. Hvor fint pys. Tjena. Sitter og kjekker. Det har vært kebab. Skål. Kodan kjekker. Jeg gikk hjem. Sa at han var tvungen å bita trøya. God alder kjenner jeg. Jeg er 100 på at han hjemme og bare spyr og beiser. Og det blir så effekten når han äter ute på lunsjrestauranten. Så det er sånn smit ifra notan. Jeg får betala. Jeg slår ikke alle penger. Vi får se. Han skickar meddelanden och säger: "Är du? Jag blir hemma." Undrar på det. Men det är fint. Så hörs vi. Tja. Och när man på hemmaplan i Södertälje. I Södertälje? Jävla. I Barkarby. I Gismos. Ja. Oj, oj, oj. Svettigt, svettigt. Du verkar besviken. Ja, eller ja, det var gott, men... Men... Jag hade väl ätit på natti natti. Men... Bara för att du inte fick buffé som du varit besviken. Du inte äta mycket du ville. Nej, vart med ändå. Får tacka för det, Mange. Ja. Limbergen. Limbergen. Åtte pizza. Nej. Vismanskost. Åt jag för då? Åt jag för då? Subway. Nej, ingen subba. Kebab. Kebabskromål, vet du. Det ligger här så fint och tryggt här. Då var det besviken för det var för liten. Nej, då har jag varit mätt. Men jag hade velat testa natt i nattis. Thai thai. Ja, det var ju nära till toaletten hemma. Va? Vill inte Magnus? Nej, jag ville käka på nian. Och så, just det. Var jag på stan. På... tatueringsaffären vid Sifan. Där är det dit. Ja... Fråga mig att testa att göra knogarna i PlayStation-logotyperna, eller ja. Ska du gå på en 1000-app? Lite. Ja, men minsta pris, de tar ju 1000 spänn. 1000 spänn i timmen? Ja. Dyrt. Beslut då! Men det är väl jag som är snål? Ja, men... Vill jag ha någonting? Ja, det förstår jag. Vill jag ha någonting? Vill jag tatuera någonting? Eller kunde man få det, köra man rätt fort? Man ska inte klaga, egentligen. Nej. Jag som... Det är bara... mina jävla... Min jävla hemmapulning, jag har varit inget bra det, eller? Satt jag hemma i soffan och hade långt tråkigt. Då satt jag och körde lite på mig själv. Fy fan. Men. Sådär. Rastlös. Och tålamod. Rastlös, inget tålamod. Och ha en tatueringsmaskin i näven. Då... Den var bra. Ja, den körde jag. Syns den? I skärmen. Ja, det gör den. Den gjorde jag på frugan.
gjorde ett litet kors på mig först. Inne i kors där. Sen drog jag, gjorde jag hjärtat med vingar på frugan direkt, vet du. Hehe! Jag ska fylla i natt. Ja. Men ja, det var lite vad jag gjort idag. Så jag spelar lite. Ska väl vila kaggen lite. ja. Vi hörs. Eller jo, vi fick reda på att en hund på gården hade dött idag. Nej, igår. Igår kväll. Så det var ju tråkigt. Men, ja. Din kompis dog, Gizmo. Gizmo. Hon hade ju... Ja. Vad säger ni? Ja, just det. Vi letar reda på mer fakta om Barkarby. Ha det fint.